Här är här. Så, Onkel Gurga här, ja. Som vi hör så är det en svensk kommentar idag på lite Counter-Strike Online. Dock är det lite LAN-gameplay, ni ser det. Jag mot Randy som sagt då. Ska vi se vem som blir sönderknullad först. Det här blir jag med tanke på att jag är nybörjare när det kommer till CS-spelen. Randy, möter vi bottar också eller? Åh, vad fan! Yes! Åh, 10% HP kvar, ja du. What the fuck? Är det alla mot alla? Nej, vänta, kommer in folk? Nej, han är med dig! Varför dödade han dig för? Nu fattar jag ingenting. Du kunde döda mig, han är ju. Jag vet, jag fattar. Vad fan, den här idioten kommer in och döda mig också. Jäkla fitt, Nille. Ja, det här var ju kul. Får se det här. Sköt han dig? Vad fan gör han? Hackergubbe. Ja, han hackar ju inte ens. Han bara tror han är cool för att han... Ja, men vad fan, och så har han sydkoreansk emblem, jävla gangnam unge, för i helvete, nu blir jag riktigt sur alltså. Man blir ledsen, Randy. Kom då, din jävla gangnam unge. Det är inte skuld, hur gör vi det här ens? Ja, Randy, du har ingen password på, då kan vem som helst göra henne. Det som är grejen. Kolla på han! Han är säkert sådär. Säkert bot. Han har 9-1 redan. Vad i helvete, ja, det här var ju jävligt kul. Liksom, vad ska vi göra? Han käkar ju upp vår familj flera gånger om. Skjut på väggar, det är kul. Alltid kul att skjuta på väggar, det ska ni veta, boys. Nej, det är fan inte kul egentligen, men som här fan, det blir kul. Alltså seriöst, vad ska vi göra med han? Ring hans pappa och se åt att han är för ung för att spela det här. Han är ju sydkorean typ. Såhär, 5 år i sydkorean, jag ses för första gången. Vad händer här? Tjenare, tjenare gubbar! Nu var det inga gubbar där så. Spelar ingen roll. Tjenare, tjenare där nere! Var ingen där heller. Alltså jag vågar inte gå någonstans, han kommer bara skämma ut mig. Kan inte bara dra? Det här vapnet, alla youtubers, XM8. Det vapnet har jag kört med på Battlefield Bad Company 2. Och varför skulle ni bry er om det, när jag kör CS online? Jo, det vet inte jag. Oh, fan jag svär, jag fick nästan han, nej det fick jag inte. Så jävla turunge. Här, ska vi quitta och joina en vanlig server eller något shit? Åh, jag fick han! Jag fick han! Revenge in your asshole, bitch! Nu fick han fan äta sitt eget analspia. Fy fan, alltså. Rakt in ille på bögen. Men vad gör... Nej. Oj, jävlar. Skopp. Nej, nu har han sniper. Nej! Jävla asiat, jäkel. Kom tillbaks. Nähä. Han kommer inte tillbaks. Men varför stänger vi? Oh, ah, ja. Ja, visst. Sniper kör han. Tog han dig? Ja. Vart är den? Du, jag går här av någon anledning. Det var typ samarbete. Där han! Åh! Fan! Jävla hoppjäkel! Kaninbarn. Va? Ja, det är lite tragiskt. Vad fan händer nu? Mitt CS buggar upp sig, kolla. Ja, du gubben till det.